Och på 5 meter till 26,4 för Sara och Redoma. Startnummer 21, välkommen in. Startnummer 22, håller sig väl. Dagens sponsorer är alltså bland annat Mekonomen i Mölnlycke och Mariells huvudverksamhet i Gustavsbergs hamn. Och för att gå upp i ledningen så ska man i nuläget rida fortare än 24,2 sekunder. Startnummer 20, Freja Nordström och Sanna Velayer från Södertälje. Välkommen, varsågod. Ja, det var ju också. Avbyt. 4 på hinder, 69,4 sekunder för Freja och Sanna Velayer. Startnummer 22, välkommen in 24.